Barn börjar bara prata och de tänker inte länge, de testar. Föreställ dig att du skulle använda svenska lika lätt. Idag visar jag dig hur det går. För att förstå det måste vi först se varför barn lär snabbt. Barn tänker inte på fel. De funderar inte på om meningen stämmer eller om någon dömer. De pratar bara för att de vill prata. De lär i stunden, inte i huvudet. Hör de ett ord använder de det direkt i situationen utan analys. De upprepar automatiskt utan att någon säger åt dem att öva. Och det viktigaste, de talar innan de är redo. De väntar inte på perfektion eller på en perfekt mening, de börjar. Just det gör deras framsteg så snabba. När du hör detta förstår du kanske varför det ibland är svårt. Du gör annorlunda. Du tänker först, planerar, kontrollerar. Barn gör inte det. Och just därför låter deras väg så lätt. Och här börjar den stora skillnaden mot oss vuxna. Barn pratar bara, men vi bromsas eftersom vi kontrollerar för mycket. Innan vi ens säger ett ord går en lång checklista i huvudet. Är det rätt artikel? Är grammatiken korrekt? Låter meningen bra nog? Medan vi granskar allt blir rösten svagare, modet mindre och meningen fastnar. Vi vill ha perfekta meningar. Vi vill visa vår svenska och den önskan gör talet svårt. Perfektion tar tid, men språk händer i stunden. Och stunden väntar inte tills vi planerat klart. Många vuxna är dessutom rädda för att låta konstiga. Rädda för att någon skrattar. Rädda för att någon blir otålig. Rädda för att göra fel. Och denna rädsla skapar press. Press i huvudet, press i kroppen, press i rösten. Barn känner inte denna press, därför lär de snabbare. Vi vuxna planerar för mycket. Vi tänker först och pratar senare. Men språk fungerar tvärtom. Vi pratar först. Hjärnan hittar orden under tiden. Om du bygger allt i huvudet först, blockerar du den naturliga processen. Och kanske känner du nu, ja, precis så gör jag. Många gör så. Det är normalt. Det är mänskligt. Men det hjälper dig inte. Första steget är att se att din nuvarande väg är onödigt krånglig. Och just där uppstår motivation. När du förstår vad som stoppar dig kan du börja ändra det. Du kan prata lättare, modigare, mer naturligt. Och du behöver inte kunna mer, du behöver bara kontrollera mindre. Där börjar den nya vägen. Att prata om barns språkinlärning betyder inte att bli barnslig. Det handlar om att lära naturligare igen. Barn har 3 starka förmågor som vuxna glömt. Enkelhet, mod och upprepning. Barn tar alltid den enklaste vägen. De säger inga långa, krångliga meningar. De använder få ord, men ofta. De pratar i små bitar som hjärnan direkt förstår. Denna enkelhet gör lärandet lätt eftersom de inte behöver fundera först. Vuxna försöker däremot ofta låta perfekta och smarta. Just det gör meningarna tunga och talet långsamt. Lär du som ett barn tillåter du dig enkla ord och meningar. Och det känns plötsligt mycket naturligare. Den andra punkten är mod. Barn har mod att prata även när de gör fel. De testar, provar ord, leker med språket. Fel är för dem inget problem, utan en del av leken. Vuxna ser däremot fel som något dåligt. De tror att fel visar svaghet. Men egentligen visar fel bara en sak, att du lär. Barn växer genom mod, inte genom perfektion. Hittar du detta mod igen kommer du prata snabbare än du tror. Sen kommer upprepningen. Barn upprepar ord och meningar hela tiden utan att märka det. De hör ett ord och säger det. De hör det igen och säger det igen. Denna upprepning gör att hjärnan lagrar språket djupt. Vuxna upprepar för lite och vill för snabbt för mycket. Tillåter du dig att säga små meningar ofta blir svenskan mer flytande. Enkelhet, mod och upprepning, det är ingen barnslig metod. Det är det naturligaste sättet vi har. Med de 3 sakerna märker du att svenskan blir lättare. Jag minns en liten händelse som visar hur naturligt barn lär språk.
Jag var ute och såg ett barn som testade ett nytt ord. Det sa ordet, upprepade, ändrade och uttalade det igen. Meningarna var korta, ibland fel, ibland ofullständiga, men barnet pratade vidare. Det kände ingen rädsla, ingen press och tänkte inte på felet. De vuxna runt barnet reagerade inte strängt. Ingen avbröt eller rättade. De bara lyssnade, log och svarade normalt. Och just så lärde sig barnet. Det använde ordet flera gånger utan att skämmas. Det lekte, testade och upprepade gång på gång. Med varje försök blev det lite säkrare. Just det visade mig hur barn verkligen lär. Inte genom långa förklaringar, inte genom rättelser, inte genom perfektion, utan genom handling. Genom små steg. Genom upprepning. Barn säger nya ord 10 gånger på några minuter, då fastnar de. Vuxna förväntar sig ofta att ett ord sitter efter första gången. Men så fungerar inte språk. Barn ger sig tid. De tillåter fel. De ser fel inte som problem utan som del av processen. Den lilla scenen visade mig kraften i detta naturliga lärande. Barn upplever språk, känner språk, leker med språk. Tar vi tillbaka lite av det blir svenskan lättare och livligare. Och just den naturliga vägen kan vi vuxna också använda. Du kan lära som barn, korta meningar som kommer lätt. Ser du något, säg ordet högt precis då det är framför dig. Då lär sig hjärnan snabbare eftersom språket kopplas direkt till situationen. Tillåt fel precis som barn gör. Fel ord betyder inte att du är dålig, utan att du lär. Hör du någon? Säg frasen tyst efter utan att tänka på perfektion. Du behöver inte analysera språket, du ska känna det. Ord du använder stannar. Ord du bara vrider i huvudet försvinner. När språket finns i vardagens små stunder blir det livligare och lättare. Till sist en liten uppgift du kan testa redan idag. Inget stort, inget svårt, bara 3 små steg mot naturligare svenska. Säg idag 3 enkla meningar utan att tänka före. Vilka som helst. Ta bara det som dyker upp i huvudet. Beskriv något du ser, kanske frukosten, rummet eller något du möter ute. Använd ett nytt ord i verkligheten, även om meningen inte är perfekt. Dessa små stunder gör stor skillnad. Varje litet steg för dig framåt, steg för steg, helt naturligt. Nu är du redan ett steg närmare att prata svenska avslappnat. Glöm inte att just de små stunderna gör skillnaden. Inte långa studietimmar eller perfekta meningar, utan små försök i vardagen. Så lär du som barn, lätt, modigt och utan rädsla för fel. Och nu är det din tur. Skriv i kommentarerna vilken enkel mening du vill testa idag, eller vilket ord du vill använda i en verklig situation idag. Jag ser fram emot att läsa dina svar och följa din resa. Varje liten handling räknas, och du klarar det.